Alle man på däck nu. Nu är vi ute med frälsningsbåten och vi måste få så många in i den här båten som möjligt. Och då måste det vara det man säger på sjön. Alle man på däck. Så vi ska uppmuntra varandra här och se till att vi bygger upp varandra här ikväll. Så att alla som, när ni går härifrån, ska ni vara väldigt glada. Och då menar jag inte att ni är glada för att gå härifrån, utan att ni har varit här i Guds hus och blivit uppbyggda. Och vi prisar Herren, vår gemensamma frälsare, och hans närvaro kommer hit. Han blir glad, han välsignar oss, kommer här med helanden och mirakel, och vi kan se honom verka här i det här mötet ikväll. Det är min bön för det här mötet. Och när han gick genom skogar, berg och dalar, denna man som skrev den här, kommer inte ihåg hans namn. Är det någon som har det namnet? När man skrivit vad jag går i skogar, berg och dalar. Einar Ekberg. Är det Einar Ekberg? Nej. Är den inte ännu äldre? Han sjöng den. Det kanske är Einar Ekberg, ja. Jag har inte sett, ser inte för mig honom gå runt den skogarna. Men han sjöng den. Han sjöng den, ja. Ja, det gjorde han. Jag trodde att den var lite äldre än så. Okej. Okay. Men det kanske är någon som vet. Eller någon som ser på, som vet. Men det i alla fall det här känslan av att man går genom skogen och bergen och dalarna. Och så ser man att Herren är med. För naturen vittnar ju också. Det har vi sett hela sommaren här. Vilken underbar natur vi har runt oss. Och vad den också vittnar om, att det verkligen finns en Gud. Ja, det är en härlig sång att få sjunga. Börja ett möte med. Och tacka Herren för den underbara han är. Att han är med oss. Vilket ackord? Det var en G. Gustav kanske. Ja, tar du första versen? Ja. Ja, gör det. Var jag går. Yeah.
Det är så roligt att träffa Lena här igen. När hon... Vill du lägga den här eller? Ja, det är bra. Ja, den. Hon blev frälst när hon var 17 år. Ja. Då var jag med. Och så hade jag med henne lite överallt. Som hon säger, dra ju med på starka möten. Ja, det var jättebra. Och sen försvann du många år. Ja. Som vi inte hade... Jo, ibland hade vi någon kontakt. Men inte så där mycket. Och sen var du nästan 40, tror jag. Jag träffade dig i Lyckesord. Och så säger du till mig så här. Nu är det du som är min mamma. Ja. Många som kallar mig mamma, så det är bra det. Den som ingen barn har, den ska ha många. Väldigt många. Ja, jag vet. Det var så roligt att se det här igen. Ja, det är så. Och under den perioden så kallade Gud oss att göra väldigt mycket tillsammans. Ja. Och det var så spännande. Du hade ju tre barn och det var mycket jobb runt allting, men vi hann massor. Ja, det gjorde vi faktiskt. Ja, och Gud talar genom dig. Lena kan höra. Vi kan sitta vid köksbordet bara och fråga Gud, vad ska vi göra den här veckan till exempel? Ja. Och så sa Gud till dig så här, vi ska åka till Arken. Och vad ni ska göra där, det kommer ni ju att få se när ni kommer dit. Ja, det var en stark. Ja. Det var ledning i alla fall. För det skulle vara en vecka skulle det vara. Ja, det var spännande. Men vi skulle åka hem och sova, för det var ju lite för dyrt att hitta någonstans och sova där. Så var det. Och det började första kvällen med en norsk man som satt där. Ska du berätta hur han såg ut? Ja. Han hade CP-skada, så då kan vi ju alla tänka sig att han hade problem. Han var väldigt hopsjunken och han kunde inte skriva för han skakade på handen. Och han ville så gärna gå på bibelskolan. Sånt. Och då hade han sett oss be för någon annan där på efter mötena. Det här var alltså typ 12 på natten. Så det var ganska coolt. Och så ropade han på mig och säger, kan du inte be för mig också? Och då går vi bort till honom och så börjar vi be för den här mannen. Och nästa dag så har han blivit helad alltså, så han kan skriva. Och jag fick väldigt tro för att be just för hjärnor. Och så, nästa dag så var vi ute och så bad vi upp för honom igen. Och det hände mycket i den mannens liv. Och det var en väldigt stor uppmuntran verkligen att få se Gud göra mirakel. Även borta på Agape där du och jag var så hände det ju faktiskt en gång att de kom in med en kvinna på en bår. Hon kunde inte gå. Och sen när vi var tillbaka där lite några veckor senare så knackade hon på min axel och säger, kommer du ihåg vem jag var? Ja, det var jag som låg på den där bålen. Och så, va? Herre. Så vi har sett stora mirakel. Ja, verkligen. Men det var redan första kvällen som den här mannen, han kunde sträcka upp sig alltså. Ja, det gjorde han. Och då så sa han så här, vad lång jag är. Och han var så förvånad och glad liksom. Ja. Och då sa du så här, kan du resa dig upp? Han hoppade på kryckor. Ja, det gjorde han. Och i alla fall så han reste sig upp och då såg han ju riktigt hur lång han var. Jag var jätteglad. Ja. Och då så sa vi att vi ska fortsätta, vi träffas ju varje dag. För Gud hade sagt, ta hand om honom hela veckan. För att ta med mat och sköta om honom en hel vecka här så ska ni få se vad som händer. Ja. Och det var ju verkligen spännande. Ja. För det hände varje dag så sa han någonting nytt. Ja, nu kan jag hålla en penna. Ja. Nu verkar som jag fattar lite bättre. Ja. Och nu är det det och det. Nu har jag glömt detaljerna för att det är 20-25 år sedan. Ja, det här. Vi har glömt vad han heter. Ja, men i alla fall så skulle han inte få gå bibelskolan för att han var väl för svag. De hade väl kanske skrivit att det kommer inte att gå. Och där kunde man ju inte bo heller. Utan då skulle han ju... Han måste kunna klara sig själv. Ja, just det. Mm. Men det visade sig efter den där veckan som vi hade haft hand om honom så fick han komma in på bibelskolan och han blev kvar i 3 år på Arken. Ja, det är fantastiskt. Men det var inte riktigt slut med det. Jag tänkte ta den här slutklämmen också. Du fick ju vara med om det där fantastiska när han reste upp sig. Ja. Och du var ute och simma sista dagen och vi satt på stranden han och jag. Och så tittade jag på honom och sa, vad är alls en dag? Dina ben. Mm. Och de stod ut alltså, inte rakt fram, utan de var så här. Mm. Ja. Oj, sa jag, det har jag inte sett. Ja, men så här kan du inte ha. Och då har jag känt, när det ska riktigt hända någonting, då
kommer det liksom i hela kroppen. Man blir ärlig på situationen. Ja. Och jag tog ett ben bara över Jesu land. Och så drog jag det rakt fram. Och det bara följde med. Wow. Och jag funderade på, för killen var ju tjock. Och ett ben borde ju ha varit väldigt tungt. Ja. Och det var som att lyfta en arm. Och jag sa bara så här, gör det ont, gör det ont. Känns inte sant, känns inte. Och sen så tog jag den andra benen och tack och lov att det följde med oss, att den inte varit alldeles ojämn. Ja. Utan båda benen kom. Båda benen kom ju rakt fram. Ja, det var så märkligt att uppleva det. Ja. Och när vi åkte ner till stranden där, ja, då så såg vi jättefågigt och så sa Lena, det är en örn. Och då sa jag, jag har aldrig sett en örn, sa jag. Nej. Och när vi åkte tillbaka så såg vi örnen igen. Ja. Och du sa ju att det är tecken. Ja, men örnar är ju alltid sån. Man tänker i alla fall att det är lite grann en vink från örnen. Mm. Många gånger. Ja. Örnarna har ju speciellt budskap. Men du har ju också varit med om något mer. Du har ju varit med om något starkt som också har med duvan att göra. Det måste du också berätta för oss. Imorgon, ska vi ta duvan imorgon? Eller någon ska komma igen. Ja, vi gör det. Vi tar det imorgon. Vi ska sjunga. Vi ska sjunga också, ja. Men jag blir så det blir så intens. Jag vill säga mer av detta. Ja, du vill säga något mer om det här. Ja, nej, ja, det här kanske. Vi kan väl bara säga att vi träffade ju honom lite nu och då när vi kom. Och då kom han alltid springande för han ville ju ha mat då. Han förstod att jag hade mat. Mm. Och sen sa vi, kan vi fortsätta be lite för det? För han var ju inte 100% helad, eller? Nej. Och då säger han bara så här. Nej, ni ber fel. Mm. Så pass. Vi hade bett fel, men han blev i alla fall efteråt så ärlig att han fick något mera helande som vi såg. Men han fick vara i 3 år där och han klarade sig själv, säger jag. Ja, precis. Sen vet vi. Egen lägenhet hörde jag han hade haft. Ja, men vi tappar väl bort för det hände så mycket med oss. Jag kan ta en annan sak som hände. Jag gick Livets Ord bibelskola 2 år. Och så fick vi åka ut på praktik och jag åkte till Malaysia. Och det var spännande. Ja. Och i alla fall så fick vi ju vara med och be och predika och så här och träna på det. Och så det var ju bra. Sen kommer en man fram till mig och han släpar sig fram. Bara sudda. Det verkar som halva kroppen. Bara. Jag tänkte han har hjärnblödning. Halva kroppen tänkte jag. Sakta, sakta, sakta kom han fram. Mm. Och så sa han, jag behöver bli frälst. Och jag sa ju, förklart, det blir inte frälsning. Så gjorde det. Och så sa han, så här kan du inte ha det, sa jag. Jag blev så arg på det där. Att han skulle ha sådär, det var inte klokt. Han hade ju så ont. Och då så ropade jag på. Vi var ju 2 tjejer till där då. Det var en norsk och en dansk. Och då ropade vi på det. Och så låg vi bara en enkel bön över honom. Så sa vi, gör något som du inte kunde. Och han springer runt salen. Springer och springer och springer. Mm. Och när han började springa, vi var ju liksom nästan på ramla kull där. Ja. Han chockad. Stack iväg. Man blir chockad när man ser vad Gud gör. Ja. Det är så enormt alltså. Ja. Och han kom ju igen de där dagarna vi var kvar där. Och han var ju överlycklig liksom. Mm. Mm. Och det händer ju så väldigt mycket när vi ber. Jag har massor, men jag måste ta allt nu. Tack ska du ha, Inger.
Föränderlighet, vad han har gjort för och vad han vill göra idag. Det som hände då den gången där borta på arken för 20 år sedan, det kan hända idag. Här kan ske helanden idag. Mm. Och det tror vi på. Vi tar, säger inte, ja men jag, det kanske jag tror, ja jag tror lite. Alltså. Men det är som vi säger på svenska, när vi säger att vi tror så betyder inte det 100%. Då betyder det, ja det tror jag, det betyder kanske. Om du säger att du hoppas det, då tror du ännu mindre på det. Men i Guds ord, när vi tror och hoppas, då är det någonting som är fast. Då är det löften som håller, 100%iga löften, som vi kan hålla fast vid. Det är som vi håller fast i den här livbojen. Vi ger oss inte förrän vi har fått det som Gud har för oss genom sitt ord. Han har gett oss löften, och de löftena är våra. Och han är vår far. Och om du kan den här lovsången så får du gärna vara med. Den heter Du är vår far Gud. Bara för att vi ska proklamera det här för oss själva. Vem han är i den här lovsången. Du är vår far Gud. Kan du den så sjunger du med. Och prisar Herren där du sitter. Halleluja. Eller om du vill stå där. Come, ära vår Gud, det
Vi tackar dig Herre och prisar dig med den här sången. Halleluja. Tack Jesus. Alla våra säsonger, alla de tider vi har gått igenom, de människor vi har mött. Vi ser vad Herren har gjort genom tiden. Och när vi sitter här, eller om du som ser på den här lilla sändningen i efterskott, om du sitter där med jättetunga problem, men du har sett tidigare i ditt liv också att Gud har gjort någonting i ditt liv, så ge inte upp, för Herren han har en lösning. Och vi ska aldrig, det är alltid för tidigt att ge upp. Det är inte förrän Herren säger kom, ja nu är det din tid. Nu ska du vara kom till min glädje. Det är, vi kanske tror så här att när Herren kallar en kristen hem till himlen och vi dör, att det, då är det en sorgens dag. Men det är ju en glädjens dag för den som reser härifrån denna jorden, det kan jag ju säga. Det finns ingen tror jag som är kristen som kommer upp till himlen och säger ja men nu vill jag gå tillbaka och åka tillbaka igen. Jag tror de flesta vill stanna där. För det är så helt fantastiskt underbart och det är dit vi längtar. Fast vi vet vi har ett uppdrag på jorden och därför behöver vi ännu mer av Jesus. Vi måste ännu mer av honom. Ge mig ännu mer av dig Jesus. Ge mig ännu mer av dig. Han har gjort allt. Han har gjort frälsningens klara. Han bor i oss. Men han måste också ge oss mer av det, sin kraft, sin visdom genom sin heliga ande. Och det är det vi behöver i den här tiden. Så vi inte bara har det vi behöver själva. Vi ska inte bara ha mat ifrån Gud. Alltså du tänker en helig ande, det blir mat för dig. Och du prisar Herren och du mår väldigt bra som en kristen. Det kanske räcker för dig, men det räcker inte för honom. För han vill att det här ska flöda över så andra också får den här andliga maten. Så vi också blir mätta. Så vi får möta den underbara frälsare som vill att alla människor ska bli frälst. Inte ens vi kan älska alla människor som Gud kan. Vi kan säga att nej, den där typen av människor eller de som gör så, de kan jag inte förra dig. Nej, jag skulle aldrig kunna gå in i ett gäng med kriminella. Nej, fy. Och det är många ting som man kanske skulle säga att det och det skulle jag inte klara. Eller som när Torbjörn han har varit nere i Niger tillsammans med sin pastor en gången och sovit under Afrikas himmel uppe på en bil. Jag tänkte, och just i Niger, det är ju inte ens ett kristet afrikanskt land. Det är ju väldigt, väldigt annorlunda. Muslimsk. Ja, det kan man säga. Så att det är ju inte bara det att det... Ja, det är väl säkert jättefint att sova under Afrikas himmel, men i ett land som är väldigt tufft att evangelisera i. Men det är beundransvärt. Och jag tror att Gud han är med oss i alla livets situationer. Och han vill ge oss kraft att jobba här på jorden. Och vi har massvis att göra. Så om det är någon här som tror att de är pensionerade så tar jag ett budskap. Nej, det är du inte. Herren säger alla pensionerade för Herren och alla man på däck. Har jag fått till den här dagen också. Alla man på däck. Vi måste hjälpa till allesammans. Och det finns, glöm det, det finns en gåva som man tror i många kyrkor är existerar. Och det är bänksittargåvan. Men det kan jag säga nu på en gång att det är villfarelse. Det finns ingen bänksittargåva. Men det går an att sitta på bänkarna. Men det är inte en speciell gudagåva. Men alla ska vara aktiverade. Det tror jag Herren vill. Amen. Så var det när jag blev frälst. Vi hade en härlig pastor då. Som aktiverade mig också. Så att jag fick vara med och sjunga. Och vara med ute på ålderdomshem. Och på fängelser. Så jag, när jag var 17 år så var jag på Hall. Men inte av någon annan anledning än för att sjunga. Och då var det många fångar som kom jättenära och ville gärna höra budskapet. Jag hoppas att de tog emot Jesus också.
Men jag har passionerade vittne om Jesus. Och jag tror vi behöver många sådana passionerade, nyfrästa människor också. Och vi gamlingar, vi får tändas på nytt. Så att vi också är brinnande för Jesus. Vi ska brinna tills vår sista dag. Vi ska aldrig ge upp. Jag vet ju att han bror Spets i Södermalmskyrkan i Stockholm. De hade en gammal var missionär också, tror jag. Och så är jag dålig på namn. Fråga mig inte vad alla heter heller. Jag är jättedålig på namn. Men han är en underbar person i alla fall. Och han var inne på något form av ålderdomshem. Och de letade efter honom där. Och han har varit missionär då. Och så de hittade honom till slut med en sån här gåstol, en sån här som man går så här. Mm. Och han hade gått runt och pratat med alla patienter och så där och försökt att vittna om Jesus. Och så kommer han fram. Ja, det är ett hårt fält det här, sa han. En gång missionär, då är man alltid missionär. Det är helt säkert. Och det var ju en... Vem var det? Jag har hört bara historien om att det var en missionär som kom hem till sitt hemland. Och så, det var ingen stor orkester och det var inte en stor möteskommitté som mötte honom där. Och så säger han, ja, är det ingen som möter mig som de gör med andra stora män som kommer hem till Sverige och så vidare. Det är ingen som har mött mig här när jag kommer hem. Och då hörde han en röst som sa, du är inte hemma än! Så att helgdomskommittén kommer där uppe. Ge mig Jesus. Vi måste ha mer av Jesus. Ja. Så vi kan göra det. Så jag hoppas att det här uppmuntrar dig. Det jag säger och det jag sjunger. Då är du med på den. Om du känner igen den här låtsången också. Så är du med på den också. Ge mig Jesus. Bara Jesus. Oföränderlig kärlek stor. Ofattbar djup och god. Ge mig Jesus. Bara Jesus. Ingen annan är lik dig. Jesus är refrängen. Halleluja, tack Jesus att det här är sant. Bara med kämpor och kommer in. Det är bara du, Herre. Bara du, Jesus. Bara du, Jesus. Vem kan lysa upp min stig som ett ljus för min fot? Gör en natten här till dag och ge mig nytt mod. Yeah.
missionärer i Sverige idag. Vi alla kallade. Men varför det står att få är utvalda, det är för att inte alla säger ja. Men vi ska säga ja. Vi ska säga ja. Ge mig Jesus. Halleluja. Tack Jesus. Att du har en plan, Herre, med våra liv. Och jag tackar dig för att du ska öppna ordet för oss, Herre. Om inte någon har ett vittnesbörd till, någon som sitter och brinner med någonting, så bara säg till. Vill du säga något? Är det någon som känner att de har något ord på hjärtat som du fick med dig hit idag? Du vet att även ett ord som du har fått, det kan betyda någonting för en annan människa. Så även ett litet ord betyder mycket. Det är som ett senapsfrö. En gång så sa jag till en man, Jesus kan hjälpa dig. Då var jag 18 år, det var när jag var nere i Jönköping och gick på bibelskola där. Och då gick jag i parkerna där. Jag hade mina små skyltar på Jesus lever och allt sånt där. Jag visste, på grund av att det var en i teamet som sjöng när jag blev frälst, som hade varit alkoholist, och han hade fått alla sina organ utbytta. Och jag bara, wow, kan Jesus göra sådana grejer? Kan han rädda människor som är alkoholister och som har det svårt? Kan han rädda dem? Det hade jag stor tro på. Men jag tänkte, jag hade ju inget att inbjuda till. Jag kunde bara säga ett ord från Herren. Ett litet ord. Så sa jag, Jesus kan hjälpa dig. Så det är en pastor som står i en kyrka här för kanske 10 år sedan. Så säger han, ja, när jag gick i Jönköping i parken. Så var det någon som kom fram till mig och sa, Jesus kan hjälpa dig. Och så efteråt så gick jag fram och frågade, såg du ut så där, hade du en lång grön rock på dig, hade du långt skägg, långt hår, ja det hade jag alltihopa. Så då kunde det ha varit jag som sa det där till dig. Och jag skämdes på något sätt, för jag tänkte så här, mitt lilla ord, kan det verkligen vara till någon hjälp för någon? Så det är en uppmuntran här ikväll, om du får ett ord, så säg till, jag har fått ett ord, jag vill dela någonting. Kanske jättelite, men det är väldigt viktigt. Och vi kan till och med stänga av kameran. Det är inte något viktigt att det blir inspelat. Men det viktigaste är att du delar det här och nu med oss i så fall. Mm. Så Gud välsigne dig. Om du plötsligt känner det här, så gå fram och prata med pastorn här. Så kan han se att du får möjlighet att dela det. Vi är lite rädda för det där att ha möten som är bibliska. Det här att man faktiskt delar med det som man har fått. Det står faktiskt att alla hade något. Egentligen skulle jag skicka den här mikrofonen runt till er allihopa. För jag är säker på att alla här har någonting att säga. Jag vet i alla fall en som inte säger nej. Du har inte varit uppe här idag. Ja, jag var uppe idag. Kerstin, har du något på hjärtat? Inte idag, nej. Jag har nog sagt då... Hon sa det första mötet, ja. Ja, men det är bra. Ja, absolut. Har du ett litet ord till? Ja, just nu, när jag kommer från jag känner mycket kraft. Ja, hon känner mycket kraft här inne. Tack Jesus. Halleluja. Då kanske Herren trivs här. När Herren trivs, då vill han också göra under bland oss. Mm. Måste be för människor. Ja, det ska vi göra. Vi kommer till det. Men tron kommer av predikan och predikan av Kristi ord. Så därför tar vi lite predikan också. Så vi kommer in så att vi bygger upp vår tro också. Ännu mer. Halleluja. Amen, Fader. Mm. Jesus. Halleluja, tack Jesus. Vi var inne på det här med tro och hopp för en förändlig värld. Förra mötet så pratade vi om också att det är kärleken, tro på kärlek. Kärleken är det som är störst och det som binder samman tron och hoppet. Och det jag sa tidigare här också upprepar igen, att tro och hopp är inte någonting som vi bara säger på svenska att ja, det tror jag nog kanske. Eller ja, jag måste ju få ju hoppas det i alla fall. För det är ju väldigt lite tro och hopp i de orden på svenska. Mm. Det är ju en stor tveksamhet. Men i Gud, hos Gud så är det tro och hopp någonting fast. Någonting som är obestämt. Vad heter det? Ja,
som är fullkomligt oförgängligt. Ja, tack. Så att tro och hopp inför en värld. När livet attackeras till exempel av sjukdom, vad finner vi då hopp och tro? Säger jag hoppas, jag tror på svenska, och tveksamt. Men tro i Bibeln. Jesus sa, din tro har hjälpt dig till två människor. Och när vi ser på de två människorna som vi ska läsa om här, både Bartimeus och kvinnan med blodgång, vi ska läsa de bibelorden tillsammans och se vad var det nu som utmärkte denna tron. Men vi förstår ju att vi måste nog ha någon form av tro för att komma till Jesus. Den som måste ha tro för att få kunna ta emot. Och hur ska vi få den här tron och vad är den egentligen? Är det här något väldigt nästan oöverkomligt, någonting som vi måste jobba stenhårt för hela livet för att ens få en gnutta tro? Nej, skulle jag säga. Det är närheten till Jesus. Det är där vi finner den. Vi ska också se på de här två personerna i Bibeln. Markus 10 börjar vi. Och det är när Jesus botade den blinde Bartimeus. Och det var bort i Jeriko. När Jesus lämnade staden tillsammans med sina lärjungar och en stor folkskara satt en blind tiggare vid vägen, Bartimeus, Timeus son, då han fick höra att det var Jesus från Nazaret som kom, började han ropa: Jesus, Davids son, förbarma dig över mig. Många sa till honom strängt att han skulle tiga, men han ropade ännu högre: Davids son, förbarma dig över mig. Jesus stannade och sa: kalla hit honom. Man gjorde det och sa till den blinde: var vid gott mod, stig upp, han kallar på dig. Mannen kastade av sig manteln och sprang upp och kom fram till Jesus. Ja, han var ju fortfarande blind, så han bara satsade. Halleluja. Och Jesus frågade honom: vad vill du att jag ska göra för dig? Den blinde sa: rabuni, gör så att jag kan se igen. Jesus sa: det gå, din tro har frälst dig. Och genast fick han sin syn och följde Jesus på vägen. Och den här mannen, han tänkte inte ut att han skulle ha tillräckligt med tro. Han hade inte liksom bekänt en massa troslöften eller sånt innan han mötte Jesus. Han var bara säker på att när han fick komma nära Jesus så skulle han få sitt mirakel. Så att när han hörde att Jesus var på väg, så var han genast intresserad och få tag på det här som Jesus har. Och det är på något sätt, vi måste tillbaka dit. Vi kan inte bara med våra ord och våra undervisning och allt det som vi har lärt oss och stapla upp olika bekännelser och sådana saker, komma in för Jesus. Bara vi bekänner rätt och bara bekänner på visst sätt, då ska vi bli helade. Det tror jag inte. Jag tror faktiskt det är närvaron av Jesus. Desto mer han är närvarande, desto mer kan vi förvänta oss att han gör mirakel och under. Och där Jesus var välkommen, där gjorde han mirakel. Där han inte var välkommen, kunde han inte göra många mirakel, som i sin egen hemby i Nazaret då. Där fick han inte gjort så mycket mirakel. Men när den här mannen då ropade, så hörde Jesus det: förbarma dig över mig. Och vet du att helande är Guds barmhärtighet. Det handlar inte om att det är någon form av prestation. Här ska det stå en predikant och då ska jag har bett för så många människor och det är så många har blivit frälsta och denna blir helade. Det är inte det liksom att det är inte någonting som vi ska skryta över, utan det är Jesus som har gjort det här genom oss. Och en väldigt bra bild är ju liksom att vi kan inte ens hela en fluga. Så om det satt en fluga där och gjorde så här, kan du väcka upp den från det döda? Med din egen kraft? Aldrig. Jag skulle inte vilja det heller. Frugorna kan gärna försvinna. Tycker inte om frugor. Men jag skulle inte ens kunna hela en fluga med min egen kraft. Kanske vi kan på vår höjd hjälpa varandra med. Och det är underbart att vi har läkare och att det finns hjälp att få naturligtvis. Och det kanske det gör också att inte vi ropar lika ihärdigt många gånger. För vi har ju faktiskt hjälp att få till väldigt mycket. Och det ska vi vara tacksamma för. Jag ser ju läkarna som också en Guds signelse. Men ibland så är det så att vi behöver. Den här mannen var blind. Det fanns ingen som kunde ge honom synen tillbaka. Jag tror inte ens att han hade fått synen tillbaka av några läkare. Det finns ju ingen som kan hela en blind, en som är född blind. Inte ännu. Inte ens en läkare kan göra det idag. Det finns inga. Är det någon som har hört talas om ögat? Man kan koppla in ögon
så att de kan fungera någon sån här AI-ögon eller något sånt. Jag har aldrig hört att det finns. Det finns inte. Har du inga ögon så funkar det inte. Utan du måste i alla fall ha det, då kan du operera en del saker. Det är jag glad för. Och Torbjörn är jätteglad, för nu ser jag att det är damm på golvet. Jag fick en sån gråstar operation, så jag sa till honom, Torbjörn, men varför måste du dammsuga för? Det är väl inte så farligt, så jag. Så när jag blev opererad för gråstar så ser jag ju dammet igen. Ja, det finns både för- och nackdelar med att se bra, kan jag säga. Men det var så härligt att se. Alltså, när Jesus kallade på den här mannen, som redan hade bestämt sig för, han visste att Jesus var en mästare. Han visste vem Jesus var. Han kände att Jesus, han hade kallat på honom. Han sprang emot Jesus. Kan jag tänka, det är inte så ofta du ser en helt blind människa springa. Alltså, han måste bara satsa liksom allt. Och det var bara Jesus, han ville bara komma i närheten. Komma in i Jesu famn, få känna att Jesus var där för honom. Bara det tror jag, att Jesus kallade på honom, var en underbar upplevelse. Lika underbar, sen så fick han ju sin frälsning och sin syn. Det hänger ihop där, Jesus dog för våra synder. Hans sår, genom hans blod har vi fått frälsning. Och genom Jesus sår har vi fått läkedom. Och det ordet ska vi också läsa strax här. Genast fick han sin syn och följde Jesus på vägen. Och det här är ändå, din tro, han sa Jesus till honom, din tro har frälst dig. Det där var att ha tro. Vi tänker många gånger att tro, det är liksom att bekänna rätt och liksom, vi måste liksom hitta alla de där rätta ordena. Men det hade inte den här mannen, han tänkte inte ens på att han skulle ha någon speciell tro för att komma till Jesus. Han ville bara komma till Jesus och han hade stor förväntan. Han ville kasta sig på Jesus, springa till Jesus, blind som han var. Bara rätt på Jesus, halleluja. Och där fick han sitt helande. Men inte för att, ja Jesus, du förstår inte, ja, jag kan ju alla skrifterna och det finns massa. Det fanns ju massa bibelord i Gamla testamentet också på att, om helande och att Gud ska hjälpa och så. Men det var inte det han sa till Jesus. Men Jesus sa, din tro har frälst dig. Så det ligger någonting i det här att förvänta sig Jesu barmhärtighet när han bara möter en. En som en stor famn. Han kommer liksom och möter oss i våran plåga. Han har barmhärtighet. Han känner för varje människa. Och det tror jag när vi ber för människor. Att kom i den situationen att du känner. Vad är det den här människan går igenom? När du får en medkänsla. Och den gången vi var på Agape. Och den här kvinnan blev rullad in på en bår. Hon var helt förlamad. Ung tjej. Hon kan inte ha varit mer än 30 år eller något. Och hon låg på den här båren. Och så ingen hälsade på henne. Men du och jag var där, Inger. Och vi gick fram till henne och började prata. Och så, ja, men, och säger jag, ja men vi kan ju be för dig, sa jag. Och så bad vi för henne där. Men jag hade ju aldrig mitt liv trott att hon skulle bli helt frisk. Jag hade inte så mycket tro egentligen. Men jag hade barmhärtighet och jag hade ett hjärta för henne. Och tänkte att vi måste i alla fall prata med henne, uppmuntra henne, ge henne en bön. Vi kan ju inte tänka så här att vi är så ansvariga varenda gång vi ska be. Oj, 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 här kommer en med rullstol. Nej, oj, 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 nu kan jag inte be. Men kanske den där som kommer i rullstol har ett barnbarn som håller på med massa droger. Kanske behöver få förbön för något helt annat än det vi tror när vi ser en rullstol. Vi måste se behoven. Vad är det en människa behöver? Och det sa vi till den mannen också, Inger. Att, som vi bad för, som blev helad, delvis helad för MS, vad heter det, CP menar jag, CP-skada, delvis helad. För vad sa, vad vill du att Herren ska göra för dig? Jo, jag vill kunna skriva. Och Herren liksom, det var ju flera dagar som du sa, som Gud helade den här mannen till viss del, inte 100%, man kunde se att han har varit, att han har den här plågan, men ändå kunde han göra det som han ville att Gud skulle göra. Han skulle kunna sitta på bibelskola och kunna anteckna, eller hur? Handen skakade så här, det gick inte att skriva. Så Gud ser till våra behov. Det var därför som Jesus frågade den här mannen, vad vill du att jag ska göra? Du förstår att Jesus såg en man som kom springande mot honom.
Tänker du att den människan är blind det första du gör om det kommer någon springande mot dig? Nej. Men Jesus känner ju alla människor. Han visste ju det naturligtvis. Att han var blind. Han kastade ju också sin mantel. Så han hade ju inte sin tiggarmantel på sig heller. Utan det var ju en man som utan tiggarmantel som kom springande mot honom. Så han kunde ju inte på fysiskt sätt förstå vem den här mannen var. Men han kom springande mot Jesus och frågade honom. Och så kanske han frågade honom för det var en massa människor runt omkring. Som hade sett att det var plötsligt en man som kom springande. Och de kanske inte heller kände att han var blind. Så att det var för att tydliggöra det här tror jag. Gör så att jag kan se igen, säger han där. Och det står massvis med människor runt omkring. Och de ser det här ske. Det gör ju också det vi kallar för att det ger ju också mera tro. Mm. Tro är ju en form av förväntan att Gud verkligen ska göra någonting i våra liv. Vi måste komma tillbaka till det. Att det är inte liksom det bara det naturliga som vi ska klara av att göra allt. Vi ska ha ett bra jobb, vi ska ha ett bra hus. Vi ska klara oss genom livet, våra barn, vi ska hjälpa. Det är så mycket saker som ligger i det naturliga som vi faktiskt kan också klara själva. Men vi måste se till att i det andliga så är vi beroende av Jesus. Och vi kommer alla komma i problem. Alla kommer att komma i en situation där våra kroppar faktiskt börjar ge upp. För desto äldre man blir, de som är lite äldre här, de vet att kropparna inte är fullkomliga. Är det någon som upptäckt det? Men då har jag en god nyhet. Vi ska inte leva i de här kropparna för alltid. Men medan vi lever här så har Herren barmhärtighet och kärlek till oss. Så att vi ska få helande. Så att vi kan komma vidare i våra liv och tjäna honom. Och det är det man önskar. Verkligen att det är inte alla som kommer tillbaka och tackar Jesus. Det har vi också märkt. För vi har ju sett många helanden genom åren i min förra säsong. När vi reste runt och vittnade och sjöng om Jesus. Så är det många som blev helade. Och vi hade en familj där de blev helade bägge två. Skaffade sig en hund. För nu kunde de ju gå ordentligt. Men vi såg dem aldrig mer. Så någon får ett helande men kommer inte tillbaka till Jesus och tackar. Men det viktigaste vi har det är frälsningen. Har vi inte den så har vi inte evigt liv. För till sist kommer våra kroppar att ge upp. Och hur många, är det någon som vet hur många av de människorna som det står om i Bibeln här som lever idag? Är det någon som vet hur många? Kan ni? Kanske ingen. Men Lazarus då, han måste ju leva. Han blev ju uppväckt från de döda. Nej. Tillfälligt. Ja, det var tillfälligt. Och det är klart, helanden här idag är ju tillfälligt. Men frälsningen, det är vårt eviga väl. Det är vår livförsäkring som räcker helt bortom denna värld. Bortom detta liv. Vi behöver Jesus som vår livförsäkring. Det hjälper i alla situationer. När vi kommer i krig eller om vi kommer i situationer som är plågsamma. Eller att vi är på fel ställe vid fel, som en del av våra vänner som också har varit nere i Israel här. De var kanske där vid fel tid när det började fara runt en massa bomber runt om. Så jag tänkte många gånger, jag vill till Israel men jag är ändå lite så här, rätt vad det är händer det någonting. Och det är ju förutsagt också i skriften om att det kommer att bli någonting nere i Israel. Så... Men vad vi än ska resa, om vi ska åka bil eller om vi ska någonstans, be till Herren. Tänk de som åkte med färjan till Estonia-färjan den gången. De hade väl inte tänkt att de skulle dö? Nej. Det var en kristen grupp. Det var det också, ja. Och de hade fått höra att de borde inte åka. Men där har vi liksom det här trofasta som kristna kan ha. Vi har ju lovat. De kanske blir ledsna. Så där måste man kanske börja och känna efter lite. Ja, jag tror att det är viktigt att vi är extra ledda i den här tiden också. Och ni som bor så pass nära Stockholmområdena här också, så har det ju varit mycket saker som har hänt. Sandviken har ju också varit drabbad. Så att det finns saker och ting som sker runt omkring oss som vi inte kan styra över. Men Herren har sitt hand med oss, han har sitt beskydd.
Och han vill att alla människor ska bli frälsta, så vi får bara be, fortsätta ropa och be för att vi ska få se mer av hans kraft när han möter människorna. Tack Jesus. Sen har vi en annan kvinna här, vi går vidare, när det gäller att ha stor tro. Din tro har hjälpt dig, du har blivit helad för att du tror. Och det är ju kvinnan, det är, ska vi se, Lukas 8. Ska vi se vilken vers. 48 har jag skrivit. Ja. Vi kan läsa från vers 43 i 8:e kapitlet i Lukas. Det fanns en kvinna som hade lidit av blödningar i 12 år som ingen hade kunnat bota. Hon närmade sig Jesus bakifrån och rörde vid hörntofsen på hans mantel och genast stannade blödningen. Jesus frågade, vem var det som rörde vid mig? Då alla nekade, sa Petrus, mästare, folkmassan trycker och tränger sig in på. Men Jesus sa, någon rörde vid mig. Jag kände att kraft gick ut från mig. När kvinnan såg att hon var upptäckt kom hon darrande fram och föll ner för honom och förklarade inför allt folket varför hon hade rört vid honom och hur hon genast hade blivit botad. Jesus sa till henne, min dotter, din tro har frälst dig. Gå i frid. Då vill vi komma ihåg att en kvinna med blödningar på den tiden fick inte röra vid någon. Då blev hon orena. Så det här var väldigt allvarligt att hon hade rört vid Jesus. Men samtidigt när hon kom fram och sa det till honom, då sa han, din tro har frälst dig. Och det här desperata, när hon sträckte sig mot Jesus, där var det samma exempel. Att den tron hon hade, hon tänkte inte att hon hade tro. Hon tänkte bara att kanske om jag får röra vid Jesu hörntoff så blir jag helad. Det var den här, hon sträckte sig ut. Hon hade prövat allting, men hon sträckte sig ut mot Jesus. Mot hans närhet, kom så nära honom som möjligt. Och då kom hans kraft. Jesu kraft kom ut. Och är det inte så att det är det vi förväntar oss när vi ber för varandra? Att det är Jesus kraft som ska komma ut från oss. Han har sagt att han har lagt ner den heliga ande i oss. Han har gett oss ett uppdrag att vi ska be för sjuka. Och då ska han flöda genom oss. Hans kraft går ut genom oss. Det är inte vi som kan hela någon, men hans kraft går genom oss när vi är lydiga. För han har bestämt att han kommer inte så här automatiskt. Det händer ju också att det faktiskt plötsligt människor börjar bli helade runt så här. Det händer ju också. Men han har sagt till oss att det är vi som ska be för människor. Det är sällan det händer om inte någon har förkunnat om Jesus och om helande. Men när förkunnelsen har gått ut och tron börjar födas i människors hjärtan, då blir det helanden också. Så du som tittar och lyssnar på det här, kanske på den här lilla sändningen på Facebook, du kan också få del av det här, därför att Herren verkar på dig just där du är också, när ordet har gått ut. Och vilket ord är det då som är det viktigaste ordet? Hans löften till oss. Det är naturligtvis 1 Petrus 2:24. Det är många som vet vad det står där. Och det är ett löfte som gäller både före och efter Jesu dog på korset. 1 Petrus 2. För det här är ett citat, kan man säga, ett lite omformat citat från Gamla testamentet, från Jesaja 53. Där det står om Jesus och han som ska komma, som kommer att göra det här. Och nu är det fullbordat. För då står det så här. Att våra synder bar han på sin kropp upp på korsets trä. Halleluja. Det är det viktigaste vi har. För att vi ska dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Det är vers 24-25. För, ska jag säga, 1 Petrus 2. 24-25, så att du är med här. Våra synder bar han på sin kropp upp på korsets trä. För att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Och genom hans sår har ni blivit botade. Ni var vilsegångna får, men nu har ni vänt om till era själars herde och vårdare. Där har du allt samman. Där har du kroppens helande. Såren har vi blivit botade.
Och han är våra själars herre och vårdare. Han hela våra själar. Genom hans sår. Du vet, han blev piskad. Och det är någon som har sagt att Jesu piskrapp motsvarar, varje piskrapp motsvarar en sjukdomsgrupp. Och han har tagit alla sjukdomar på sig för att vi ska kunna få helande. Genom hans sår har ni blivit bodade. Så det här är någonting nutid. Det är här och nu. Har, det är inte någonting som gäller då. Så blev ni botade. Nej, har, det är nu. Så att detta gäller dig här och nu. Du som är här och du som ser på att Jesus har botat dig. Men det hjälper inte att bara sitta och repetera det. Och genom hans sår är jag helad, genom hans sår är jag helad. Liksom. Och i desperat försöka hitta den här rätta bekännelsen då, som man ska komma in i det här. Kom ihåg att de här två människorna som jag berättade om, Bartimeus och kvinnan med blodgång, de gick inte runt så. De bara sökte Jesus. Och jag tror att det är dags att vi söker Jesus och hans närhet. Och där finner vi också helande för våra kroppar och våra själar. Visst är det underbart? För hans barmhärtighet, de är här. Vi har blivit frälst. Hans barmhärtighet sträckt sig så långt. Tänk att han tog allt på korset. Hans kors betyder allt för oss. Och jag är så glad att jag fick ärva ett gammalt kors. Det var en kvinna i den församlingen där jag blev frälst. Som hade bett för mig i 10 år. För när jag var liten så gick jag och hjälpte gamla tanter att bära deras tunga påsar. Så att hon hade skrivit mitt namn och lagt i sin lilla bönebok. Och hon var med där i missionskyrkan. Och den dagen som jag blev frälst, eller ja, det var dagen efter på söndagsgudstjänsten, så säger hon: Lena, är du här? Säger hon. Ja, jag blev frälst igår kväll. Och då berättade hon att hon hade bett för mig varje kväll. I sin lilla bönebok hade hon mitt namn. Hon hade bett. Hon hade inga egna barn. Hon var gammal sjuksköterska. Men hon hade alltid ett bönebarn. Så att vara barn till någon betyder inte bara att det måste vara biologiskt. Vi är tacksamma för dem som vill vara mödrar och fädrar för oss. Tack. För det betyder också någonting i våra liv. Att vi har människor runt oss som kan stötta oss. Eller hur? Speciellt kanske om man kommer från ett annat land. Och det finns människor som är där med kärlek och omsorg. Och som stöttar en. Det betyder oerhört mycket. Och vi är jätteglada att kunna få vara, ha ett hjärta för varandra. Kan vi inte vara lite snällare mot varandra? Uppmuntra varandra. Ja, kanske inte alla sjunger som jag, men alla kan sjunga, alla som tycker om att sjunga. Jag tycker det är underbart. Men jag vet ju min förra säsong när vi var någonstans, och så säger jag så här, ja, då hade alla varit framme och gjort någonting. Så här, ja, de kanske ville höra en sång av oss i alla fall. Det var faktiskt hemt. Men det var jättemånga i salen som var duktiga och hade gåvor, och vi fick uppmuntra varandra allihopa. Och sen efteråt så gick jag runt och bad vid borden när alla satt och fika. Så det är också ett sätt att betjäna varandra. Mm. Den största bland er ska vara de andras tjänare. Amen. Vi är här för att betjäna varandra. Vi är inte här för att vara några herrar. Eller, jag fattar inte egentligen det fel att den här är högt uppsatt. Det är för att ni ska se bättre, men man känner ju liksom, och prästerna, de är klättra ännu högre upp dem. Att här, missionerna kommer ner lite längre ner på backen här då. Men det är enklare att se om man står här uppe. Men det betyder inte, du är lika värdefull som mig. Alla här är värdefulla, ingen kan ta din plats. Det som Gud har skapat dig till kan bara du göra. Det finns bara du som har ditt exakta DNA. Det finns ingen som är dig exakt lik. Även om det kan finnas de som har delar av det. Och det kan ju vara härligt om man tittar på sådana grejer. Det tycker jag kan vara lite kul ibland. Men det är inte det som vi lever för. Vi lever för Jesus. Vi har Jesu DNA i oss. Han har märkt oss med sitt DNA. Alltså när vi blir frälst, visst är det underbart. Jag hoppas du känner det. Ja, jag måste bli stark i min tro och vittna om Jesus mera. Då, att bli det gör jag genom att jag kommer närmare Jesus. Eftersom han sa till dem som kom nära honom att de hade tro, så betyder det ju att om vi kommer nära Jesus så får vi den typen av tro så vi kan få
få ett genombrott i det som vi ber för, eller hur? Mm. Det är ganska naturligt. Vi kommer så nära Jesus vi kan. Där har vi bönesvarena. Och när vi är tillsammans är vi starkare. För där två eller tre tillsammans i Jesu namn, där är han mitt ibland oss, också i tillägg. Han bor i dig, men han är också här mitt ibland oss. Så Herren vill göra under här ikväll. Han vill uppmuntra dig så att du kan få ditt mirakel, att du kan få se att Herren berör dig på ett alldeles speciellt sätt. Visst är det fantastiskt? Och det är så hur vi ska göra. Vi ska lägga händerna på de sjuka och de ska bli friska. Det är en mission, en av missionsbefallningarna står det här med. Eller gör det i alla tre? Är det tre missionsbefallningar? I alla fall i Markus och Matteus. Vi ska lägga händerna på de sjuka och de ska bli friska. Vi ska också driva ut de onda andarna. Det hör ju väldigt nära till själens helande också förstås, att bli befriad i sin själ. Det är också väldigt viktigt. Så om man går i plågad i själen så vill Herren befria en där också. Så frihet har ett namn. Namnet Jesus. Det är namnet Jesus. Att komma nära Jesus. Kom nära mig du människobarn, kom nära mig. Du finner vila i min famn, kom nära mig. Halleluja, det är också en härlig uppmaning till oss att vi ska komma nära Herren. Och det som du sa, Mose ville inte om inte Guds närvaro där. Och kanske ännu mer på den tiden, då hade man inte det inre frälsningen, utan då var det ju liksom man jobbade utifrån att närvaron skulle komma ner. Men idag har vi bägge delarna. Jesus bor i oss, den helige ande bor i oss, och så har vi också den närvaron som han kommer ner bland oss med. Halleluja, tack Jesus för din närvaro. Jag tackar dig Jesus för din närvaro. Halleluja. Åra man känner och spelar lite gärna på gitarren. Tack Daniel. Daniel kommer spela lite på gitarren här. Sjunga lite stilla. Så att, om du vill ha förbön, vi ska göra den här första, ska vi se hur vi ska göra här för att, om vi vill komma fram. Jag tror du ska komma fram här i gången om du vill ha förbön. Så ska vi be för dig vad dina behov är. Lämna dem till Herren. Kom till Jesus. Kom inte till oss som ska be för dig. Kom till Jesus. Tänk att du ser han framför dig. Han är här och kallar på dig. Kom till mig, du människobarn, för jag vill hela dig. Kom människobarn, för jag älskar dig. Och jag har en god plan för ditt liv. Jag vill hjälpa dig. Jesus vill hjälpa dig. Kom till honom. Och vi ska be för dig. Vi ska omsluta dig med Jesu kärlek här. Halleluja. Tack Jesus. Halleluja. Yeah.